Olle! Men Jens, du förstår... Vad tar du för lopparna? Morsa, jag hatar mjukdekor. Det är så jävla många som blir helt deprimerade. Var ni sådana från början eller var det något som gick snett på vägen? Du är inte så jävla snygg du heller. Tjenare, tjenare. Nu är jag på väg ner till butiken. Det är inte så mycket som händer i mitt privatliv. Jag håller på att jobba med artistförmedlingen som ni kanske vet, vissa av er. Och jag har det bra så tänkte jag bara berätta det för de som kollar. Och det är bara till att prenumerera på kanalen så hörs vi lite senare. Hej då! Det var bra att se. Och på den andra landningen. Ja, så går man ju in på Kiwi då och tänkte att man skulle handla klart för månadens snus och allting. Så varenda man hade i tanken var en lighter, en tändare. Och gissa vad som hände, jag glömde lighter så jag fick gå in och köpa en. Det var allting för den här videon. Kommer mer fetare, tungare videos när jag har ett fucking privatliv. Hejdå.